Hej välkomna till min kanal. Idag är det lite skillnad med uh, andra videor eller filmer som jag gjorde innan. Uh, eftersom idag jag kommer att träna min svenska för att presentera en ämne från en källor. Jag kommer att um, skriva under texten för att kanske om det finns någon som är fel eller inte som jag vill berätta om. Idag ska jag presentera mig och praktisera min svenska. Jag ska presentera en artikel som intresserar mig. Den artikeln kommer från Nya Teknik. Rubriken är Nya Rapport betalar appar slår ut kontanter. Uh, varför jag väljer den här rubriken? Eftersom på mitt sista jobb, jag jobbar på banken som ansvar. Uh, till företagfinansiering. Så Det var alltid problem att introducera betalningstjänsten uh, eftersom många företag, eller små företag i Indonesien, tänkte bara kontant. För storföretag uh, brukar de ha flera betalningstjänster från olika banker. Så andra anledningen är min egen personliga erfarenhet. Jag faktiskt älskar den här appen, Swish appen som är göra lätt och enkelt för min dagliga aktiviteter för betalningen. I mitt hemland jag är en person som tycker inte att ta med pengar. När jag skulle vilja ta ut pengar behöver jag att hitta bankomat. Och det tog tid. Och jag måste också komma uh, till rätt bank för att ta ut pengar. Till exempel om jag tar pengarna från bank A, så måste, man, måste jag eh, hitta bank A. Bank A så Så det blir ingen mer um, kostnader för att ta ut pengar. Så so, som ni ser nu. Den här artikeln kom fra, kommer från Ny Teknik, men det är en ganska gammal artikel från 2021. Uh, ny rapport. betal Betalappar slår ut kontanter. So, från den här längden, Du kan hitta artikeln, men jag har redan lagt på uh, min present men, vad heter det? Men, presentation. Den här artikeln berättar mest om undersökningar inom betalningstjänster 2021. Så 195% av de tillfrågade uppger att de använder Swish. Så det ökar ganska mycket när i 2030 endast 6% använder Swish. På det här året visar även om betalkort för svenskorna. Så 52% använder visa, 81% använder Mastercard. Många förfarande också oro över säkerheten. 28% använder kontaktlösa betalkort i butik om möjligheten finns, alltså kort som bara behöver hälsas upp mot en terminal. Andra undersökningen, uh, Svenskarna och internet 2021. Fjärde, 14, 14 behöver hjälp att uh, Använda Mobilt ID som behövs för att använda Swish. Så so, kanske de är lite, lite förvirrade hur man gör eller hur man använder Swish eftersom det är ganska ny uh, teknologi. Sista undersökningen som bygger på svar från 1000 svenskar. De träff Största resultaten är 95% svenskarna använder Swish, 85% är positiva till självcheck-in och 84% betalar kontantlöst med sitt kort. So, Nästa sidan vi kan se, uh, som ni vet, Swiss är en mobilapp för överföring av pengar inom Sverige. Jag är helt säker att ni har laddat ner i er mobiltelefon. Eftersom första gången jag flyttade i Sverige, jag kan inte göra någon betalningen eftersom jag har ingen swish, jag har ingen bankkort och det är lite svårt eftersom många som inte uh, tar kontant uh, just nu i Sverige. Uh, Så so, swiss 12 lanserades i december 2012 av Get Swish. Så so, Get Swish AB är som ägare Of Swish. Get Swish ex of Dom Sex Stura Bankerna is summer beta met Bankirot or riksbanken. Bankirot are en clearing system isveria Sveria. Rigsbanken are various central bank, central bank, and for pennings So Sverige blir en kontantfritt samhälle eller kontantlöst. Många av eller butiker eller restauranger som inte längre tar accepterar kontanter som ni ser kanske när ni kom till butik eller restauranger. Det står uh, vi hanterar e kontanter. Det betyder man bara kan betala med kort eller utan kontant. Så. Swish har blivit en enkel och smidig betalningstjänst. Man betalar med swish. På, restaur på restaurangen man betalar räkningen i gruppen och delar det via Swish. Och nu, blir, nu kommer en trend att man kan skicka present med pengar och vilja ett kort som de vill. Som man vill. Till exempel julafton, födelsedag, körkort eller nya lägenhet eller någon andra. Så so, nu är tiden uh, för att intressera uh, fakta. Jämförelse med Indonesien som ni ser i skärmen. Uh, Indonesien har så himla mycket betalningssystem. Vi har fyra statligt ägda banker. och, och 68 privatkommersiell bank och 27 regional utvecklingsbank. De stora bankerna har sina egna betalningsmaskiner bredvid kontanter och elektroniska pengar. Så man brukar att ha flera banker kort eller appen för att kunna betala i olika affärer, butiker eller restauranger eftersom olika uh, företag har deras olika, olika uh, betalningstjänster. Uh, det beror på vilken bank de har eller hur många bank de har uh, uh, inom företag. Så, yeah. Det, därför, yes, som sagt innan, uh, det är lite svårt att hantera kunder med deras lån när de har uh, olika bank. Vi som bank och uh, kundansvar för lån, vi, vi vill gärna ha alla betalningen till våra bank. Vi kommer att uh, enkel att kontrollera lönen uh, i företag. Det var det! Tack så mycket! Uh, vad tycker ni om Swish och hur är det om betalningstjänster i era länder? Eller om ni är Indonesien, hur är det nu i Indonesien om betalningschanser? Jag tror det... Uh, jag ser att det kommer bli mer och mer betalningstjänster i Indonesien. Så att man blir förvirrad vilken man måste använda mest eller vilken bank eller vilken app Men med swish man kan bara en venda swish oksen man kan bara huika pengar til andra <hesitation> uh, andra person som arah en venda ulika banker so the speller ingan roll hur bang dom har men med swish man kan bara huika pengar utan at betala eller utan kostnad. Men för företag uh, man måste betala kostnader. Uh, det kostar uh, 2,5 kronor uh, per transaktion. Så att, och också det finns 40 kronor i månaden för att använda Swiss för företag, men för personal, man, kan, man behöver inte betala. Så det är himla uh, bra för att alla banker i Sverige jobbar tillsammans och alla kunder kan betala smidigt och enkelt. Nu kommer jag att berätta lite mer om fakta. Swish har nästan nästan 8 miljoner användare i 2021 så so nästan alla svenskar eller alla man som bor i Sverige som har som använder Swish. Och Black Week har varit uh, den bästa helgen i betalappen Swish historia med 3,5 4 miljoner betalningen på en dag på torsdag och 3,6 miljoner betalningen genomfördes på fredagen. Så det i total, det kommer att det blir ungefär eh, penningrörelse i Indonesien för hela året. Och i 2021 98,7% är elektroniska pengar. Så bara 1,3% är kontanter eller det är ungefär 60 miljarder kronor. Wow, det är ganska stor. Swiss själv också kan skicka högst 10 uh, 000 kronor per dag Under 16 år är maxbeloppet 2 000 per betalning och dygn. Så so, det var allt. Det var allt. Men även om uh, det här är enkelt och smidigt, många också tror uh, Uh, svenskar samhället behöver uh, kon mer kontant uppröret eftersom ibland en akut problem när man uh, måste betala kontant men många svenskar har ingen kontant. Men själv, jag har aldrig, nästan aldrig har pengar i min väska. Så jag använder min mobil för att betala och min kort. Eller kanske nu också använder man uh, smartwatch. Så man har inte uh, uh, kontant. Kanske det är det lite långt nu. <laughs> Så Tack för idag och hoppas jag ser er igen för min nästa trena svenska filmer och hoppas ni uh, enjoy den har videon filmen och tack så mycket vi ses. Hej då.